ska bli the thompese. Kommer att bli the rom. Jag hör på att bli the kongol här. Kommer att bli the thompese. På Cold Island. Dandidu och Mammoth. Och för att du ska se hur man så reader dem på ett annat sätt. Jag kollar här. Och sen kollar här. Liksom så där reader man Dandidu med molnet och lövet. Och sen där är Mammoth. Men det är så du kan se dem. Och det var allt jag tänkte visa er idag, så var det inte så mycket. Förra gången tänkte jag visa er hur man bryter sponge, fast jag glömde att döpa videon till något. Och sen hur man bryter Kongo. Jag håller också håller på och försöker få en wobbling. Det är därför jag håller på med en Kongo här. För jag vill ha några spindeln. Men det var allt jag tänkte visa er idag, så hejdå!